Nu jäklar, smaller på där borta. Ingen stor gädda. Det är någonting i alla fall. Ja, och ganska hyfsad gädda i alla fall. En abborre. En stor jävla abborre var det. Oj. Eller? Det var riktigt fin borre. Oj. Det trodde jag inte att det var. Eller? Nej. Det var riktigt nice borre ju. Ja.